Fan vad kul att ni kom, alltså. Men min granne är helt sjuk. Nej, men han håller på. Ja. Han håller alltid på med grejer. Men det blir så dumt. Vad fan gör du för något? Jag är dum i huvudet. Vad fan är klockan? Klockan? Vad är vi? Var är 5 på morgonen? Vad är det som ringer? Hallå? Snälla hjälp mig! Hjälp! Oh shit! Vad fan? Hjälp! Max! Peter! Peter! Vad fan har hänt? Hallå? Vem är det? Jag vill inte ha någon jävla maracas! Vem fan är det? Vem snackar du med? Slut, fuck.
What the fuck? Jag trodde ni var döda. Så vad fan är det här? Vad fan är jag? Jag var så jävla nojig. Jag trodde ni var körda. När jag mötte killarna i skogen så ser det ut som att de hade varit på någon spagettirestaurang eller någonting. Den första killen hade typ spagetti uppkört i rumpan. Den andra killen hade någon potatis i ögat. Och den sista killen alltså, han hade typ tomatsås i hela huvudet. Så jag tror att de har haft något matkrig eller något sånt. Och du alltså shit, du hade fått finnar över hela ansiktet så jag trodde vi var på lågstadiet igen. När jag skulle kolla upp värdena på killarna så försökte den första idioten äta upp skeden, vilket var ett helvete. Och den andra killen hade 966 bpm i ögat. Och den sista gav vi en spruta så han, ja. Okej, okay, ställ dig bakom mig, du kan lita på mig. Ställer du bakom mig kommer jag välja dig, okej. Okay. Okej. Okay. Jag tycker om i båda, och men jag kan bara välja en, så jag väljer dig. Vad fan gör din jävla f***a? Nästa gång kommer du åka ut, fattar du det? Vi får väl se. Jag vill bara må bra, fattar du det? Fan, jag hatar den här dagen alltså. Allt på grund av den jävla mannen alltså. Fy fan. Ofta Samir har blivit doktor. Ja. Aj, shit. Han är makers, alltså ni lyckta fisk, grabbar. Va? Jag orkar inte med den här snubben längre. Ska vi dra hem till dig? Jag ska ha fest i stil. Ja, vi ringer Max. Ja, gör det. Fan, kan jag bara komma? Fan, vad kul att ni kom.